Visare och stor konstälskare. Sjöar är rubriken, tryck när ni kan. Vid vilken stor sjö ligger staden Jo? Bengt. Jo. Are you stupid or something? Nej. Ja du, du gjorde succé på YouTube. Ja. Var glad för det. Ja. Frågar dem om de har haft bilen i garaget. För det tar vi när vi, ja, när vi checkar ut. Okej. Bil, hotell. Nej, fel. Bil, garage. Vet du man säger bil på engelska? Bil. Bil. Car. Car, garage. Mhm. Yeah, he was asking if you have a car in the garage. Yeah. Vilket engelskt ord står bokstaven R för på en växelspak? Retard. Sam Bake pluggar etniska konflikter och är med i Vänsterns studentförbund. Och är med i Vänsterns studentförbund. Och är med i Vänsterns studentförbund. Sam, vilket av de svenska riksdagspartierna har en nejlika som symbol? Folkpartiet. Nu ska vi se, Sam. Ibland så är jag ju att slumpen är väldigt vänlig i det här programmet. Mm. Och du är engagerad inom politiken. Ja, visst är det. Och inom vilket parti? Vänsterpartiet. Och vilket parti är det som har en nejlika? Ja, Vänsterpartiet. Ja. Nu säger jag välkommen till vår trissgäst, Martine. Ja. Och jag måste be dig uttala ditt efternamn själv så det blir rätt. Ja. Eftersom det var svårt att uttala det för mig. Just det. Ja, ett vackert namn, men svåruttalat just idag för mig. Nu ska jag väl säga att du är här. Du har inte varit i Sverige så länge. Jag är i Kosovo 2 år. 2 år? Ja. Ja. Och din sambo Jörgen är med här också? Ja. Ja. Jag förstod att en viktig sak, du kanske skulle ha pengarna till att starta ett, köpa ett hotell i Thailand. Ja. Var då någonstans? Ja. Då får du ta och skrapa så ska vi se du och antal år. Fem. Lycka till. Ja, fem. Fem, varför då? Ja. Varför? Fem. Varför just fem? Ja. Ja. Får du trycka till lite där så att... Ja, det räcker så. Du kan gå vidare till nästa så bara så att vi ser hur mycket du är. 25. En av varje, 20 där också. Ja, det räcker så. Du kan... Maria tar klart vid joysticken, på med ögonbindel. Och sen är det ditt jobb, Sven-Åke, att via tv-monitorn där sikta in kanonen så att ni träffar rätt. Det här hjulet kommer strax att börja snurra. Mm. Och ska ni ta er förbi och vinna så måste ni träffa det minsta hålet med ett av skotten. Ja. Har Maria uppfattat allt? Ja. Och Sven-Åke, du känner dig redo? Jajamän. Då börjar de 15 sekunderna nu. Ja, då går vi uppåt, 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 upp, ja, upp och skjut. Ja, nästa, ner, ner, lite grann till neråt. Skjut.
vänster, skjut! Aj. Enkelt att konstatera, en miss av det röda laget. Poängställningen är kvar, vi går vidare till nästa moment. Jag skulle inte vilja säga att det är miss, för jag ser ju att det går exakt rätt här i monitorn. Och sen att Maria, jag vill inte skylla på dig. Naturligtvis inte. Nej, det kan du inte göra. Men varför flyttar den till vänster då när jag så höger? Jag ser ju ingenting. Jag litar helt på dig. Men Sven-Åke, det är ju du som säger skjut. Men, ja, det är jag som säger skjut. Och då tycker jag i monoten är att det sitter rätt alltså. Uppgiften var att få bollen i hålet. Bollen har inte gått i hålet. Jag uppfattade det att det var så faktiskt. Men Maria har ju styrt rätt. Och sen ser man att det blir en fördröjning mellan skottet där bollen försvinner ut i röret. Och då är det ju tekniskt med den apparaturen där borta som inte riktigt är överens. Nej, jag vill säga det att jag tycker att vi måste faktiskt få göra ett nytt försök. Du vet att det fanns de som uppfattade att jorden var platt. Ja, det... De hade fel. Ja, fast ändå är ju den platt när du ser den på långt håll då, så att säga. Läget är klart och enkelt att beskriva. Det blåa laget leder över det röda laget när jag nu gör mig redo att presentera nästa moment. Jag måste faktiskt få säga det här att vi har haft lite indicier här mot oss nu det sista. Vi hade dels att kanonen inte funkar riktigt som vi ser i displayen här på monitorn. Och att Maria eventuellt inte hängde med riktigt med den på grund av att det var så att... Och så hjulet då framför allt och att det... körde mot när det blåa laget körde. Och då är det naturligtvis lättare att få träffa, de går saktare. För vi hade ju, det är bara 15 sekunder vi har på oss att få iväg skottet till den här tavlan som snurrar så fort. Och det kändes, upplevde jag väldigt svårt. Och Maria, jag tror att det var så att du missade det i och för sig. Va? Men det, jag vill inte skylla på det i alla fall. Sven, för okay. Det var lite grann förlåt att jag avbryter, men förutsättningarna har varit samma för de båda lagen. Programmet går nu vidare till nästa moment. Det är tråkigt, men jag förstår att vi måste gå vidare. Jag lägger in en brasklapp med att det inte är mitt eller Marias fel. Det måste vara något tekniskt missöden så att... Men vi går vidare.